Uppgift nummer 6. Hur mycket ska Jenny sätta in på ett konto vid slutet av varje år om hon efter den femte insättningen vill ha 50 000 kronor på kontot och räntesatsen är 3,25%. Så. Ja. Sista insättningen. Jag ska göra det tvärtom. Sista insättningen är det x. Det vet vi inte. Multiplicera med 1,0325. Och på till 0. Och det första måste vara x multiplicera med 1,0325. Och på till 15. Så det måste vara 14. Därför det sista är upphöjt till 0. Okej? Okay? Så vårt n egentligen är 15. Okej. Okay. A är x, det vet inte vi. Och s 15 är 50 000. Så, finns det mer? Och k är 1,0325. Så har vi s av n är lika med a multiplicera med k upphöjt till n subtraherar med 1. Dividera med k subtraherar med 1. Så s av n eller s av 15 är lika med x multiplicera med k 1,0325 upphöjt till 15 subtraherar med 1. Dividera med 1,0325 subtraherar med 1. Så. Och S15 är 50 000. Multiplicera är lika med X. Multiplicera med 1,0325. Och på till 15. Subtraherar med 1. Dividera med 0,0325. Multiplicera båda led med 0,0325. 0,0325. Så får vi x multiplicera med 1,0325 upphöjt till 15. Så drar jag med 1. Vad blir det? 50 000 multiplicera med 0,0325. Så får vi 1625. Dividerar vi båda led med 1,0325 upp till 15, subtraherar med 1. Jag grupperar det också. 1,0325 upp till 15, subtraherar med 1. Så den här blir 1, så vår x är 1625 dividerat med parentes där 1,0325 upp till 15, subtraherar med 1. Så fick vi 2639. 2639,4. 40 kanske. Ja, om det är 39, det blir mindre än 50 000. Ja. Så 2640 skulle jag tipsa. Eller 0,5 kronor. 0,4 här är 43. Ja. Eller 2639,5 kronor.